Ulf är ordningspolis i Stockholm sedan 4 år tillbaka. Han arbetar tillsammans med Åke Henriksson. Båda kommer från Skåne och har följts åt sedan polisskolan. Ge dig, kom fram. Sträck upp händerna högre. Åke, akta, rikta vapen mot dig. Brottslingen är bara av papp. Den här dagen börjar med skjutövning. För alla poliser måste kunna hantera sin pistol. Det är min yttersta livförsäkring. Så att jag skulle inte jobba om jag inte hade haft den här hängande vid sidan. Kan du sätta på väg till ett av de vanligaste uppdragen för polisen. Att hjälpa gamla som fallit ur sängen eller bryta upp en dörr där någon inte har hörts av. Anledningen var att en kvinna hade ringt och saknade en annan person. Hon trodde då att personen kanske låg i lägenheten sjuk eller eventuellt då avliden. Så nu har vi alltså gått in och gjort vad vi kallar för en lägenhetsundersökning. Vi har gått in genom dörren och nu har vi konstaterat att det var ingenting, det var inga problem. Det fanns ingen människa här. Efter en kort vila kör Ulf och Åke ut igen. Nu är det fredag kväll, en kväll då polisen laddar upp extra. 7333 kom. 333. Om vi hälsar god kväll. Tjänstgör 1802, avbrott 2122 kom. Hur känns det nu när ni rullar ut här på ett kvällspass, ett nattpass, en fredagkväll? Ja, man vet ju. Det vanliga. Det är spriten på fredagkvällarna. Ben har fyll och lite grann. Starksmål och sådär. Fulla ungdomar som är ute och lever rövare. Är ni rädda att det ska hända något dramatiskt? Någonting som kan ni vara fara för er själva? Nej, vi har ju uniform på oss och det ska mycket till om någon annan. 333 från skydd. Det är mer obehagligt om man är ute privat. Ja, 333, lyssna, Kärrhovsgatan, kom. Skånegatan 8-0 på gatan. Någon cyklist som far omkring här på fyllan, kom. Man har ju sett så pass mycket i jobbet så att man drar sig lite grann för definitivt åka tunnelbanan till exempel på kvällen. Det gör inte jag. Jag betalar hellre en taxi om jag ska åka sent. Om man ser så pass mycket i jobbet. Har ni sett någon som ligger i trappan? Terrorist? Nej, en fyllerist. Ja, har ni sett någon? Nej. Vad gör du här? I Nacka. Ja. Vet du var det är någonstans nu? Nej. Nej, jag har ju 3 flaskor, men jag vet inte. Du har druckit korv, va? Har du druckit 3,75? Ja. Då får ni inte åka till Göta källare, hör det. Och där har Amestan bekänner med en kund, va? Inte vill gå ut, va? Ja, Göta källare är vi på väg till. Nu ska jag ha klipp till här. Båda. Vet ni vad ni gör? Är det en jävla idiot? Duktig. Klipp till, Mox. Klipp till, Mox. Uffe, vi tar en piket. Göta källare, det blir KKV. Hot mot tjänsteman och vårdstad motstånd. Fy! Du jävla storung. Brukar du slåss med polisen? Har du varit en fed jävla idiot? Jag jobbar ju ett korrigat. Det var trevligt. Sånt upp. Nej, jag kan inte. Låt det. Kom igen, boss! Aldrig! I fan! Vad fan håller du på med? Va? Kan någon hjälpa oss? Det var jävligt tacksamt. Våld mot tjänsteman, hot från våld mot tjänsteman, våldsamt motstånd. Vi hade ju tänkt att kalla på förstärkning, va? Så kom den här vakten och hjälpte till. För att i ett sånt här läge så kan man ju avvakta och kalla på en bil till, va? Men är det inte så att ni kan så mycket grepp och har så mycket knep så att ni ändå klarar även fysiskt starkare personer? Jo, det ska man normalt göra, men restaurangmiljön är en känslig miljö. Man vet ju inte om det kan komma andra att hjälpa till mot den här individen. Och sen är det en massa bord och glas och sådär, så folk kan komma till skada. När han skulle bli släppt här från Krim så skulle vi få uppleva en del. Han sa det till mig direkt. Det gör att man känner sig lite grann illa till mots när man ska sluta sitt pass. Ni kan vara rädda för att den här killen, om han blir släppt, står någonstans och försöker... Risken finns. Man funderar på det och man har väl blivit hotad förut att sådana här grejer en dag så är väl risken att det står någon helt enkelt och väntar på en. Passet är slut och Åke och Ulf går hem till ett privatliv som är starkt påverkat av polisarbetet. Bland ordningspoliserna i Stockholm som arbetar nätter och helger i skilsmässor mycket vanliga. Åke har nyligen separerat från sin sammanboende och lever ensam.
Ulf sammanbor, som många andra poliser, med en polis. Ofta så umgås man alltså bara med poliser och det är inte riktigt bra för att man får inte... Man får en liten snäv värld. Man ser med det poliser och sen så är det liksom inte så mycket mer. Upplever ni poliser att de flesta är emot det på något sätt? Myndigheter och kanske allmänhet? Och ja, tyvärr så gör man nog det. Myndigheterna, man litar inte på dem och de verkar inte alls intresserade av vad vi sysslar med. Det är fruktansvärt att vi är så ensamma som vi är, men jag förstår inte varför vi har kunnat bli så ensamma, för att det måste finnas... De flesta andra i samhället måste också tycka att det här är sådana saker som man ska uppnå i ett samhälle. Till exempel jaga ut knarket. Vi är ett sånt litet land så vi skulle kunna ha ett idealt samhälle om vi liksom reste oss upp och tog tag tillsammans. Ja, en bild av livet som ordningspolis i Stockholm 1980. Mm. Ulf, han har gått i pension. Åke, han jobbar kvar fortfarande. Mm. Vad får du för minnesbilder av polisen där på 80-talet? Jo, jag var ju med då. Jag var ofta ute på fältet faktiskt. Så att jag har ju också varit med och deltagit i de här brottningsmatcherna. De kanske inte är så muntra som de kan verka. Och de kan komma helt oberäkneligt. När personen kan vara väldigt lugn och så plötsligt så smäller det bara till. Mm. Och det kan vara väldigt knepigt. Adrenalinet rusar, blodtrycket åker upp och allt sånt där. Man får en känsla av här att de är som en jourhavande socialtjänst lite grann. Ja, ja, om allt går lugnt och städat så är det inga problem. Men ofta nog så gör det ju inte det. Va? Och det är hur som helst så... Det tar på en. Va? Mm. Det där är... Det är inget kul jobb om jag säger så. Man ser mycket annat också, nämligen att de här som man då bär in hela tiden, att de lever ganska knepiga liv och det påverkar en också. När det gäller just att ta hand om fulla människor, sjuka människor, mm. så har polisjobbet ändrats där från 80-talet? Ja, det tycker jag nog. Och man har ju hela tiden strävat efter att göra de här ingripandena så... uthärliga som möjligt för den som utsätts för dem. Men jag kommer ihåg att jag var med en gång under Vattenfestivalen där jag åkte med en piquégrupp på 6 poliser. Och under den kvällen, natten, så tror jag att vi grep, alltså den besättningen grep sådär 20-30 personer. Mm. Varav halvparten var rejält stökiga. Och det var liksom... Jag kommer ihåg att den där låg kvar ganska länge efteråt, man... tyckte det var en ganska hopplös hantering i någon mening. Ja, de säger ju här i inslaget också att de känner sig ensamma, ja, missförstådda. Ja, det är inte så att man får tårta och blommor efteråt, va? Nej. Nej, det är ett knepigt jobb faktiskt. Ja. Men det är svårt att jobba med folk när de är som sämst.